Nu tänkte jag visa lite exempel där jag använder mig av en microbit tillsammans med andra prylar. Och då har jag tre exempel här på bordet som jag ska visa upp. Och det här första exemplet, då har jag såklart en microbit. Och då har jag ett tillbehör här som heter Edge Connector Breakout Board. Och det betyder att vi kommer kunna använda alla de här pinsarna, de 20 pins som finns på, det här, på den här kanten av microbiten. Och det gör vi genom att bara steka in microbit. Det kan ju gå så här eller så här. Det spelar ingen roll. Fungerar på båda sätt. Så. Och nu så ser ni en massa med pins här där man kan koppla ihop elektronik. Eller så kan man välja att löda fast elektronik på den här sidan. Och här har jag valt att koppla den till en liten servomotor som sätter ihop. Och när jag nu sätter igång microbiten med den här strömförsörjningen som kommer via USB-sladden, då är det ljusstyrka som microbiten mäter, som den läser av, som styr rörelsen på servomotorn där borta. Och så har jag byggt en liten visare. Nästa exempel som jag vill visa upp, den kommer att använda sig av den här tillbehöret som heter Motor Driver Board. Och det betyder att vi kan använda det här bordet för att styra saker som tar lite mer ström, som till exempel motorer eller liknande grejer. Och här har vi ett lite större projekt. Det här är ett kit som vi köpte på nätet och satte ihop. Som ni ser så sitter en liten microbit här och det här motorbordet sitter här. Och på undersidan har vi lite elektronik som vi fick luda ihop själv. Och de kommer känna av om de befinner sig över på den här mörka linjen eller inte. Och så kan microbiten bestämma om den ska köra till höger eller vänster för att följa den här linjen. Ska vi se hur det går. Tar vi bort den innan den kör in i alla saker som står på bordet här. Som ni ser är det kanske inte helt perfekt, men det är ju coola grejen också att man får ju programmera om den här microbiten och testa fram okay, hur får vi den här att fungera på bästa sättet. Så det är ju ett lite roligt projekt som man skulle kunna göra. Och sista exempel som jag vill visa upp här, där använder jag mig av två microbits tillsammans. Och de kommer att prata via radiosignaler med varandra. Så då ska vi sätta igång den med lite batteripaket. Och programmet som jag programmerat på de här två, den gör att de läser av acceleration i en riktning och sänder den till andra mikrobiten som kommer att visa upp det som en graf. Och tvärtom, så de visar upp varandras mätvärde. Så man kan visa upp det där. Så om vi nu snurrar på den här så ändras grafen på den. Och samma tvärtom, om vi snurrar på den så ändras grafen på den. Så det är ju ett exempel som visar att man kan ju använda flera microbits tillsammans utan att koppla ihop dem med sladdar. Det är ganska häftigt också. Så jag hoppas att ni har fått lite inspiration av det här. Det finns ju massor mer som man skulle kunna göra. Och det är bara upp till dig att hitta på.